Novellen Den stora dagen. Vera vaknar tidigt. Just idag funderar hon inte ens på att försöka somna om. Hon går fram till garderoben. Där hänger den blommiga klänningen och väntar. Knapparna är svåra att knappa, men till sist går det bra. Hon tvekar en stund, men sen tar hon den blå koftan utanpå klänningen. Det är synd att gå och frysa. När hon är klar går hon in på badrummet. Hon tittar sig i spegeln så kort tid som möjligt. Snabbt kammar hon igenom håret. Sen går hon ner i köket. I köket vaknar Missan sakta. Hon böjer sig ner och öppnar åt katten. Missan sträcker på sig. Vill du hellre sova? Frågar hon. Katten tittar på henne med stora ögon. Jaså, du vill ha lite mat, säger hon. Hon fyller på foder i kattens skål. Den tittar länge på henne, så hon ger den några extra bitar. Missan är yngsta barnets katt. Den skulle bo tillfälligt hos Vera när det var mycket på jobbet. Det är snart ett år sedan nu. Missan äter långsamt, men hon har tid att vänta. När katten är klar går den sakta mot ytterdörren. Vera följer efter katten. När hon passerar matsalen stannar hon till. Där väntar duken, porslinet och den nya likören på henne. Det får vänta en stund till. Först har hon lite annat som hon behöver göra. Hon går efter katten ut i trädgården för att hämta tidningen. Det är en kort promenad, men hon blir ändå andfådd. Huset som hon bor i är ett brunt trähus. De byggde det tillsammans, Bengt och hon. Det är länge sedan nu, men huset ser ut som det alltid har gjort. Bara trädgården är lite mer vildvuxen. Rabatterna har flyttat ut i gräsmattan. Hon tittar på de tidiga blommorna. Kanske skulle hon ta med sig några in. Det skulle vara söta i en liten vas på bordet. Hon börjar gå mot rabatten men ångrar sig sen. Det behövs nog inte fler blommor. Så istället går hon tillbaka in. Missan jamar kort och går tillbaka till sin bur. Den har inte alls förstått att det är en särskild dag idag. Klockan 8 slår hon på radion. Då börjar ett inslag om de nya reglerna för vab. Ett av hennes barn vabbar mycket men hinner inte lyssna själv just idag. Hon har lovat att lyssna och sammanfatta. Hon lyssnar mycket noggrant och skriver upp det viktigaste. Först när inslaget är slut reser hon sig. En kort stund är hon rådvill. Det är inte alltid lätt att komma ihåg allt. Tankarna försvinner så fort nu för tiden. Sen minns hon vilken dag det är och vad hon ska göra. I matsalen är det kallt. Ett fönster står öppet. Vera skyndar sig att stänga det. Hon vill inte att någon ska bli förkyld. Redan igår tog hon fram alla saker som hon behöver och vädrade ur. Nu breder hon försiktigt ut den vita duken. Hon ställer ut kopparna på faten och ställer den skavda koppen vid sin egen plats. Sen viker hon servetter och ska just lägga ut skedarna. Då ringer telefonen. Hon skyndar sig att svara. Vera Karlsson? Hej mamma, det är jag. Hon vet mycket väl vem det är. Rösten är ljus och varm men pratar lite för snabbt. Det har det gjort de senaste åren. Ringer jag för tidigt? Missan jag är uppe för länge sedan, svarar hon. Det blir tyst i telefonen. Vera väntar tålmodigt. Hon vet att han inte vill att hon börjar prata om sina saker. Det är han för otålig för. Jag kommer inte idag, säger han. Hon sjunker ner på en stol. Jaha, säger hon. Det är jobbet, säger han. Det är så mycket nu. Jag förstår, säger hon.
Vera sitter kvar på stolen. Missan hoppar upp i hennes knä. Jasså du, säger hon. Katten är mjuk och tyngre än hon minns. Kanske får den lite för mycket mat. Men hon vill inte att någon ska gå hungrig. Katten trycker sig emot henne. Kroppen är varm och nära. Nej du, säger hon till sist. Här kan vi inte sitta hela dagen. Katten fnyser när hon schasar ner den. Det lyssnar hon inte på. Hon har viktiga saker att göra. Hon gnolar för sig själv. Idag är det en sång från förr. Den gör allt lite lättare. Skedarna ligger kvar på bordet och väntar på henne. Hon lägger en vid varje plats. Sen tar hon fram ljusstakarna av silver och placerar dem mitt på bordet. Där ska det stå när det är fest. Hon ser sig omkring. Bordet är dukat och klart. Det är precis som det ska vara. Då ringer telefonen. Telefonens signal är kall och hård. Hon lyfter luren och svarar. Vera Karlsson. Hej mamma, det är jag. Hon vet mycket väl vem det är. Rösten är mörk och förståndig. Det är en sån röst som människor lyssnar till. Ringer jag och stör, frågar den. Nej då, svarar hon. Hon ska just berätta att allt nästan är klart när han säger. Jag är ledsen men jag kan inte komma idag. Vi är sjuka här hemma. Då hör hon barnen i bakgrunden. Hon öppnar munnen för att berätta om radioprogrammet. Men han har inte tid att lyssna. Jag måste rusa nu mamma. Vi får höras en annan dag, säger han. Sen blir det alldeles tyst. Hon tittar ut genom fönstret. Himlen är mörk och grå. Det såg hon inte förut när hon var ute. Det ser riktigt kallt och bistert ut. Hon drar koftan tätare om kroppen. På byrån under fönstret står det fotografier. Hon drar med fingret över bilderna. Det är ansikten hon känner till väl. Hon ler medan hon minns. Det är födelsedagar, studenter och bröllop. Sen är det dop och faktiskt en begravning. Allt var annorlunda då, men nu går det också bra. Hon bestämmer sig för att fixa det sista. I kylskåpet står kartongen med tårtan. Det blev en köpetårta. Det skäms hon inte för. Med lite kärlek ser det nästan ut som vanliga tårtor. Hon tar fram bär och placerar den försiktigt på tårtan. Sen tar hon fram bullar och kakor innan hon häller mjölk i den lilla kannan. Missan jamar så katten får lite mjölk den också. När hon sträcker sig efter bitsockret vinglar världen till. En kort stund vet hon inte riktigt var hon är. Sen känner hon igen sig och andas ut. Kartongen med socker i bitar är nästan tom. Det gör inte så mycket. Det blir inte så många idag ändå. Hon lägger bitarna som är kvar i en skål. Sen tar hon fram en liten tång ur den ena lådan. Nu är allting klart. Då ringer telefonen. Hon lyfter sakta luren. Vera Karlsson? Hej mamma, det är jag. Hon vet mycket väl vem det är. Det finns bara en person kvar som det kan vara. Ja, det är okej, säger hon. Är det säkert? Vi ses en annan dag. De lägger på och det blir alldeles tyst. Dagen blir till kväll. Hon sitter länge vid fönstret och tittar ut. Det regnar och är ovanligt mörkt. Det sticker i den vänstra armen. Kanske har hon ändå jobbat för hårt idag. Hon får vila ett par dagar nu. Så blir allt säkert bra igen. Missan jamar och trampar vid ytterdörren. För en stund tror hon nästan att den har ont någonstans. Men varför skulle den ha det? Hon reser sig och släpper ut katten. Vad ska du ut i regnet för? Frågar hon. Hon får inget svar. Katten verkar tvärtom ha bråttom bort. I matsalen står kalasbordet. Det saknas blommor, men förutom det är det helt perfekt. Hon tänker efter en stund, men bestämmer sig snart.
I köket hämtar hon tårta och kakor. Inte ens sockret låter hon vara. Hon slår på musik och tar några steg i dans. Det sista hon gör är att tända ljusen mitt på bordet. Sen sätter hon sig vid kortsidan och häller upp ett glas likör. Det är ett litet glas och handen skvimpar till. Den vackra duken får förstås en fläck. Hon drar med fingret genom det fula. Det är bara så det är, tänker hon. Sen höjer hon glaset. Då ringer det.